Ja, det där gick ju bra. Hur gick det? Hur smakar det? Det gick bra, tror jag. Var det något nytt? Smaka på det. Är det bra? Det känns bra. Skål. Hur smakar det? Smakar champagne. Anton, hur mår du? Drycken, eller? Jag mår bra. Vad sa du? Favoritdrycken? Jag tycker jag gillar öl mer. Man får ta det obligatoriska glaset champagne och sen... Ja. Var är flickvännen? Hon var ju här nyss. Var är Vilma? Vi såg henne här bakom. Kan inte hon komma ut? Vilma! Alla bara, Vilma! Alltså, kolla vad fina ni är. Vilma, hur stolt är du över Anton idag? Jag har aldrig varit så stolt i hela mitt liv. Är det så? Ja, jag är jättestolt. Du måste ju servera henne ett glas också, eller hur? Okej. Sådär. Vad har jag för hyfs? Ja, eller hur? Vad har du för hyfs? Varsågod. Brukar inte vi skumpa till dig hemma, eller? Ja. Hela tiden. Alltså, livet.